texterna då till de här bilderna, det är du, Lars Åke Jansson. Välkommen du också. Tack så mycket. När man är liten och kryper runt på tomten så är ju de här man stöter på under stenar och i små skrever och sådär. Så att de är tacksamma på så sätt. Och du, Lars Åke, du är ju expert på det här. Du har ju doktorerat i ämnet. Ja, absolut. Det finns ju några att välja på. Ja. Bara i Sverige har vi någonstans mellan 25 och 30 000. Så att det är, mångfalden är stor. Ja. Och vad är det som fascinerar då, tycker du? Ja, det är inte min så är det mångfalden och det stora antalet olika livsformer inom en liten begränsad grupp som det här trots allt är. Och ändå så är det så oerhört stora skillnader mellan de olika arterna. Så att man har hur mycket som helst att titta på när man intresserar sig för insekter. Mm. Men behövs de alla då? Kan ju den lite ointresserade då kanske tänka? Alltså nu tänker du som en... Nej, nu tänker inte jag talar för någon annan. Nu tänker du som en människa, Helena. Ja. Ja, det får vi inte göra. Det bryr sig ju inte insekterna om. Va? De tänker bara för sig själv. Är det här bra för mig? Mm. Ja visst, och då kör de på så länge det går. Och det har det gått i några miljoner år, så att det brukar fungera. Mm. Har du alltid varit intresserad av små kryp? Ja, så länge jag kan minnas så har de fascinerat mig. Men det var riktigt liten. Det var inte så att det var tigrar och lejon du ville fotografera istället? Jag tyckte det var kul också. Alltså, jag har gillat nästan alla olika sorters djur i olika perioder. Sådär. Ett tag var det grodor och ödlor och sådana saker som var det mest intressanta. Men krypen har ändå funnits med där på något sätt hela tiden. Så att, och de är ju som sagt så himla många och det finns en variation där. Så ska man förlora sig något så ligger ju krypen bra till hands. Ja. Hur går du tillväga då när du fotar insekterna? Ja, jag har ett par olika metoder. Dels är jag ute i fält, det är det jag tycker är roligast. Det är det jag gör nu under den del av året där det är isfritt. Ute i fält alltså. Just det, här har jag lite utrustning som jag visar. Mm. Men det är en digital kamera men inte någon helt vanlig, ser ut som. Ja, det är egentligen en ganska vanlig en så här digital systemkamera. Jag har lite olika varianter. Och sen så är det ett makroobjektiv. Ofta använder jag en makrobälg också, det ser man inte på den här bilden. Men det är inga konstiga delar egentligen, utan det är relativt vanlig fotoutrustning som man kan bygga ihop och utnyttja för makrofotografering. Vad är det här då? I Kenias nationalpark eller? Det här är Nackareservatet som är min hemmaplan. Det ligger ungefär 15 minuters cykeltur ifrån där jag bor, så att det är väldigt smidigt att bara åka dit varje gång. Du har inte åkt till Afrika för att fota de här inte? Nej, man behöver inte det. Vi har tillräckligt mycket i Sverige faktiskt. Nu, vi ska titta på några exempel här, så får du berätta lite hur du har gjort dem. Vi tittar på en käkspindel här till exempel. Den ser ju nästan, den ser ganska läskig ut, men den här bilden. Ja, just det. Tycker du den är läskig? Ja, ser lite småläskig ut. Det här är en sån bild som är tagen i studion. Jag hittade faktiskt den här när jag var ute någon gång när jag kände verkligen småkrypsabstinens i februari. Sådär. Då gick jag ut med en kompis och letade efter övervintrande kryp som satt i vassen. Så man öppnar små vassstrån så finns det perfekta små utrymmen där de sitter och trycker. Och då kröp den här lilla spindeln fram. Och jag tog med den hem sen och fotograferade den i studiomiljö. Och då sätter jag den under ett mikroskopobjektiv egentligen och så har jag en sån här kamerabälg och sen sitter den här. Är den levande då när du gör det eller? Nej, då är den död. Är den död. Men när man läser boken, 301 exponeringar har du använt för att få fram den här bilden. Ja, de här är så väldigt små och då blir skärpedjupet väldigt, väldigt kort i varje enskild bild. Så då måste man ta många bilder och flytta fokus lite grann. Och sen så får datorn stå och jobba med det där och så kan den lägga ihop de skarpa delarna då ifrån varje bild. Och då får man ett skärpedjup som är helt fantastiskt. Då får man ett skärpedjup som i den här bilden där man ser olika delar på olika djup skarpa. Mm. Så det är en massa bilder som du då lägger ihop? Ja, det är som lite som skiktfotografering kan man säga som man kan använda i olika sammanhang. Lars-Åke, vad vet vi om käkspindeln då? Ja, vi vet förvånansvärt lite om de flesta av de här djuren. Och det ser man när man börjar skriva om de här. Var hittar jag fakta? Jo, en del hittar jag hur mycket som helst om. Men de flesta hittar jag nästan ingenting om. Mm. Så att det finns oerhört, oerhört mycket kvar att studera och lära oss. Men det man vet, du sa att jag tyckte den såg äcklig ut. Och det tycker jag. Och du ska vara glad att du inte är en sån, eller hur, Lars-Åke? Ja. För de är lite grymma spindlarna, ja, tjejerna. Det är de ju. Och det här är ju också en kul grej för att det får ju jag som jourhavande biolog när jag jobbade som det. Spindlar, de är väl farliga? Ja, visst säger jag. Det är klart de är.
Ja, men giftiga är de väl? Jo då, de är giftiga. Alla svenska spindlar är giftiga. Mm. Men alltså, de flesta spindlar i Sverige, det vill säga ingen, egentligen har människa som byte. Så att vi behöver alltså inte vara rädda för spindlar. Så att vi kan gott och väl göra som John. Ta in dem och titta på dem och så blir vi mindre rädda för dem. Men jag dem. Menar mer om man har en hanspindel så riskerar man att bli uppäten av honspindeln, är inte så? Ja, i några enstaka fall. Men det kan lika väl vara så i flugornas värld också. Det känner ju igen från människornas värld också. Ja, det gör vi. Fler bilder. Vi talar inte mer om det. Nej, vi gör inte det. Vi tittar på, vad ska vi titta på? Rovflugan. Rovflugan? Ja, vad har ni att säga om den? En liten... Jag har ju den. En liten söt sak. Ja, just det. Det här är en bild som är tagen i fält då. På fri hand, som jag brukar säga. När jag håller i kameran istället för att ha den på stativ. Det här är en levande insekt. Ja, det här är en levande insekt. Och hur får den att sitta så där still då? Ja, det får man inte, utan det får man liksom hoppas på att den gör. I det här fallet så kröp jag långsamt fram mot den och den flög faktiskt bort några gånger. Men sen hade jag tur då att den kom tillbaka. Den tyckte att den hade hittat en bra jaktposition där som den satt och spanade ifrån. Så att den kom tillbaka och till slut så hade den accepterat mig tillräckligt mycket för att jag skulle kunna ta några bilder på den. Mm. Grävsteken, det här med ögonen är ju fascinerande med insekter. Du har en bild på en grävstek, de här, Lars-Åke, vad är det här för ögon? Det är typiska insektsögon, de kallas för facettögon. Och det, i och med att de är så här stora så kan man anta att det här är djur som jagar ett byte. Så de behöver se väldigt bra. Och vi kallar dem för grävsteklar här, va? Mm. De är rovsteklar, så de tar alltså ett rov som är i form av larver. Och då behöver man alltså, då, under tiden man är ute och flyger, så behöver man se väldigt bra för att hitta de här larverna. Mm. Så det är därför de Om vi jämför med hur en människa ser, hur ser de här mycket, mycket bättre då? Alltså? Alltså det beror lite på vilket avstånd det är frågan om. De ser jättebra på nära håll, på långt håll är det mer diffust. Så att de ser egentligen mera med antennerna. De luktar sig fram mer än vad de ser. Så att ögonen är ett bidragande organ för att hitta bytena. Mm. Mm. Det är ganska tidigt jobb det här. När är du uppe och fotar? Helst ska man vara ute precis i gryningen, så det varierar ju då under året när man måste sätta klockan på väckning. Mitt i sommaren så kanske man måste gå upp klockan 3 eller så där, om man ska vara på plats när gryningsljuset kommer. Mm. Och då är det bäst för att de insekterna vaknar då, eller vad är grejen? Ja, precis. De sitter ju ofta och vilar stilla på grässtrån och olika växtdelar så här under natten. Mm. För då är det kallt och de har ju ingen egen kroppsvärme, så de väntar lite på att solen ska komma och värma upp dem. Men det måste vara utrustad med ett otroligt tålamod för att hitta dem här och få dem att sitta stilla. Ja, att hitta dem är inte så svårt egentligen. De finns ju nästan överallt. Och är man ute tidigt och förhållandena är bra så där, då sitter de ju ofta väldigt stilla. En som var ute tidigt, det var du, och så var det en fluga som hade fullt sjå med sitt morgonbestyr. Vi ska titta på hur det ser ut för en fluga på morgonen. Berätta. Ja, så här hittar man ju ofta insekterna tidigt på morgonen, alltså nästan helt täckta med dagg. Det här var dessutom taget ganska sent på hösten, förra året i oktober tror jag. Så man kan ana att det är lite frost här på grässtrået, men på själva flugan så är det daggdroppar och den har ju lite... Det är vattendroppar det där alltså? Ja, det är små, små vattendroppar. De blir helt så här klotformade. När fluga de, i duschen. Ja. Det är ju inte bara läskigt, ska jag verkligen inte säga. Det är väldigt vackert också. Till exempel, vi tittar på en bild till en fallbagge, tror jag att det är från boken också. Hur mycket är det det vackra som lockar er? Alltså, vi är romantiskt lagda, det går inte att komma från. Alltså. Jag har ju fallbaggen. Ja, det är väl vackert. Ja, det är mycket vackert. Alltså, man blir ju så fascinerad bara man ser den här färgprakten. Finns det här verkligen i Sverige? Hur stor är den här då, i verkligheten? Den här är väl kanske någon centimeter skulle jag tro. Ja. Så att den är inte jättestor, men det finns större även i Sverige som har den här färgteckningen. Så att, var hittar du den då, John? Den här är fotograferad på Öland. Och de heter fallbagge för att de sitter och håller sig fast på växter. Och om de känner sig lite hotade, då släpper de taget och faller ner på marken. Mm. Så de kan vara lite svåra att komma nära. Men är de lite morgontrötta, då brukar de hålla sig där de har sovit. Mm. Ja, många fick knippa insekter med sommaren. Vintern, är det kan man jobba med det då också?
Absolut. Ja. Du kan hitta insekter året runt. Mm. Är det mycket snö så är det lite svårare att hitta dem. Men de finns. Vad har du för vinterprojekt? Vinterprojekt, ja, alltså ett roligt projekt är att titta på sånt som dyker upp inomhus. Det har vi ett kapitel om i boken också. Det är ganska många olika sorters kryp som kan dyka upp i en helt vanlig lägenhet eller en tv-studio eller sådär. Så att det finns mycket att titta på även på vintern. Mm. Mm. Gillar ni bilar? Absolut. Nej. Har du fotograferat? Nej, du gillar bilar. Har du fotograferat en bil någon gång? Nej, det har jag aldrig gjort. Nej, men sitt alldeles stilla i soffan. Vi ska snacka bilar nu. John och Lars-Åke, tack så mycket för att ni kom hit. Och boken Kryp har vi här. Massor med spännande bilder. Nu ska det handla om bilar då.